Väldigt många gånger när man tittar på orsaker bakom förluster och problem i verksamheter så landar det i att man har helt olika uppfattningar över hur verksamheten fungerar, hur processerna ser ut. Processkartläggning är ett enkelt verktyg som hjälper er att få en gemensam bild så att man kan highlighta, att man kan fånga in och se potentialerna, se samma möjligheter till vad man behöver ta tag i. Jag heter Ronny Brandqvist, jag har jobbat med förbättringsarbete i cirka 25 år vid det här laget. Och processkartor rekommenderar jag som ett mycket skarpt och enkelt verktyg att använda sig av.